YouTube. Jag tänkte att spela in en YouTube-video. Och nu ska jag visa lite mina skills. Och hoppas ni gillar dem. Häng med! Okej, första övningen är så här. Man ska bara komma igenom konerna. Let's go! Så, gillar ni mina skills? I så fall kan ni börja följa mig på YouTube här på YouTube. Ja, och så kan ni följa mig helt enkelt. Om ni vill det. Glöm inte att följa. Ciao!